valde att söka mig till Cederqvist efter att jag hade varit här på notariemingel. Jag kände direkt att den här stämningen var någonting som jag ville vara del av. Och jag kände också att det fanns en kunskap här som jag kunde få ut någonting av och lära mig. Det som jag känner är väldigt bra med Cederqvist är den familjära stämningen som är här. Och att man får möjlighet att utvecklas genom att man kan få rådgivning från äldre kollegor och även från yngre och jämngamla. Vi har kul här på arbetsplatsen. Man involveras redan från första dagen i hela ärendehanteringen, men också i kontakterna med klienterna. Man får ett stort ansvar redan från början och se till att klienten är nöjd. Vi på Cederqvist har något som vi kallar för CQ-andan, och det innebär för oss att man är delaktig och driven i de frågor som vi tycker är viktiga. Och att vi också har ett sådant tillåtande klimat att det är möjligt att driva frågor som inte bara handlar om juridik utan också om sånt som handlar om ledarskap, organisation och utveckling. Det jag tycker är unikt med Cederqvist är att det är en modern arbetsplats. Man jämför sig med moderna företag och inte bara med andra advokatbyråer. I en traditionellt sett konservativ bransch så är Cederqvist ett företag med mycket energi där folk har ett eget driv och tar egna initiativ. Det händer otroligt mycket på Cederqvist. Det är kul. Jag skulle säga att passion och eget driv, alltså en egen känsla av vad man vill, är jätteviktigt. Klienterna kräver och företaget kräver att man står på tå och att man är hungrig. Det är jätteviktigt. En av de fantastiska sakerna med att jobba på Cederqvist är att vi attraherar en enorm mängd talanger. Jag ser verkligen fram emot att få vara med och coacha dem framöver, och också att vi ska bli fler kvinnliga delägare.